Frank brukar säga att rappa lite, Dogge, rappa lite nu då, så att du skulle rappa det. Och jag vet inte om han skojade med honom, men Alvar, man visste aldrig med honom, för han skojade hela tiden. Men jag tror att vi båda har levt ett bra liv, och vi har stött på livets motgångar många gånger också, båda två har haft tufft och kämpigt, men också haft mycket kärlek, mycket lycka, mycket glädje, och i det hittar vi varandra och diskuterar saker och ting liksom. Sen sista tiden så kände jag att Frank blev lite djupare liksom. Jag tror han någonstans ville inte visa hur sjuk han var och liksom var orolig och sådär kanske, men musik gjorde han glad i alla fall. Han älskar musik alltså. Jag kommer inte glömma, för att det var inte så länge sedan han sa till mig, Dogge, du är en tough motherfucker, så sa han. Och då, det är ändå Frank Andersson som säger det, och då blir man blir stolt och glad liksom att han ser mig liksom som person, och det bär man med sig. Han var en väldigt fin och kärleksfull människa. Det är otroligt alltså. Det är otroligt att jag står här idag, för att han var här nyss bredvid mig. Frank skulle kanske tycka det var roligt också, men jag tror att han ska få det bästa av Dogge idag. Idag ska han få den bästa rappen som han inte fick förut, för han fick bara halvrapper. Men idag ska han få en fet rapper, så det ska jag ge honom på sista resan. Absolut.